Nu ska vi ha en tillämpning på en andra gradsfunktion. Det här exemplet har vi ett simhopp och man kan beräkna hopparens höjd över vattnet med hjälp av funktionen vi har fått här. Nu har jag inte y och x längre utan h. Det är höjden. Det är den jag kan beräkna. Om jag känner t, alltså tiden, hur länge det har gått i sekunder sedan hopparen lämnade trampolinen. Och det som är bra med denna uppgiften det är ju att vi har ju en uppfattning om hur detta kan se ut. Även utan att titta på formeln där. För om någon tänker hoppa simhopp, ja då står man ju ursprungligen en bit upp på en trampolin. Och då när jag hoppar så kommer jag kanske först upp en bit, men sen kommer jag ju att dyka ner och här landar jag i vattnet. På x-axeln här går ju tiden och på y-axeln där kan jag mäta höjden över vattenytan. Så här någonting kommer ju detta att se ut. Och nu kan vi ju bara checka av med formeln att det här stämmer. Enligt formeln så kan höjden beskrivas med en andragradsfunktion. Och andragradsfunktionen, om jag tittar framför t upphöjt till 2, den är ju negativ. Så då säger formeln att den här parabeln ska vara sur och att det kommer att finnas en maximipunkt. Och det stämmer ju med hur det ser ut här i verkligheten. Vad kan jag mer läsa av i formeln? Jo, här har jag ju en konstant siffra. Och vad var den konstanta siffran? Jo, det var skärningen med y-axel. Och det verkar ju också vettigt. Och nu har jag egentligen kanske fått svaret på A redan. Hur högt över vattnet ligger trampolinen? Ja, ursprungligen står ju personen uppe på trampolinen. Och innan hon hoppar och lämnar y-axeln så befinner hon ju sig då 10 meter över vattenytan. Eftersom skärningspunkten med y-axeln är 10. Så 10 meter. Hade också kunnat räkna fram detta. Behöver inte, för det går alldeles utmärkt att resonera sig fram så här. Men jag hade också kunnat tänka, hur får jag fram trampolinens höjd? Jo, från början befinner sig hopparen på trampolinen. Och då har ju inte tiden börjat än, då är t 0. Och då kan jag räkna ut var hopparen befinner sig genom att ta min formel för höjden. Stoppa in att t är 0. Och så hade jag kunnat räkna ut den. Och då hade jag fortfarande fått 10 meter. Nu ska vi istället ta reda på hur lång tid tar det att nå vattnet. Hur lång tid? Ja, då är det ju ett värde på t vi söker. Och när har personen nått vattnet? Ja, det är ju när höjden har blivit 0. Eller om jag helt enkelt tittar i figuren, min skiss. När har personen nått vattnet? Jo, det är ju här. Och vad är detta för en punkt? Jo, det är ett nollställe. Jag behöver alltså börja med att räkna ut funktionens nollställe. Så då tar jag min funktion och sätter den till noll.
Och då ska jag lösa den andra grads ekvationen. Och då börjar jag med att tänka att jag flyttar allting till andra sidan. Så att det kommer att bli teckenbyte, för jag vill ha t upphöjt till 2 positivt. Då kommer jag ha 0 kvar på vänstersidan om jag flyttar allt. Och nu passar jag på att ställa dem i rätt ordning. T upphöjt till 2 först, den blir positiv. Minus 4t och minus 10. Sen måste alltihop delas med 5. Och då får jag t upphöjt till 2 minus 0,8 minus 2. Nu glömde jag t där. Viktigt att ha med. 0,8 är mitt p, minus 2 är mitt q. Så då får jag lösningarna på t om jag delar p med 2 och byter tecken. Minus blir plus. Plus minus stort rottecken. Och där ska jag ha p delat med 2 igen. 0,4. Nu i kvadrat. Och sen hämtar jag q och byter tecken. Då får jag under rottecknet 2,16. Ni får kontrollräkna med miniräknaren. Och när jag drar roten ur det då. Här måste jag använda miniräknare. För det går ju inte jämnt ut. Och då blir det 1,47 om jag avrundar. Och då ska jag ju egentligen nu, för nu har jag avrundat. Det här blir ju ungefär. Sen delar jag upp mina två lösningar. Den ena lösningen blir 0,4 plus 1,47. Den blir ungefär 1,87. Och den andra lösningen, ja, den blir ju negativ. Och den blir minus 1,07. Och i detta sammanhanget, i denna tillämpningen, så kan inte jag ha något negativt värde på tiden. Så den lösningen, det nollstället, kommer inte vara aktuellt. Utan jag kan vara säker på att här har jag hittat mitt svar på frågan. Hur lång tid tar det att nå vattnet? Jo, det kommer att ta 1,87 sekunder, och till och med kanske jag vill avrunda det till 1,9 sekunder. Och det här värdet på 10 också, det är ju mitt nollställe här. Den andra lösningen jag fick ut här, den negativa som inte var aktuell, det är ju själva funktionens andra nollställe som ligger här någonstans. För den här kurvan, om jag bara ser till kurvan och formeln, så skulle ju kurvan fortsätta neråt här. Men det är inte aktuellt i detta exemplet, eftersom här har jag en verklighet runt omkring. Jag har en simhoppare som börjar uppe på trampolinen och hoppar ner i vattnet. Så den här delen av kurvan är inte aktuell. Ja, innan vi suddar detta nu. Vår nästa uppgift kommer att vara att ta reda på vilken är den högsta höjden som hopparen kommer att nå. Och högsta höjden ligger ju här någonstans. Hon kommer ju att hoppa upp lite, men sen kommer hon att falla ner, dyka ner i vattnet. Men den högsta höjden som vi vet kommer att finnas eftersom kurvan har en maximipunkt. Den maximipunkten, den högsta höjden, den kommer ju att ligga på symmetrilinjen. Och var ligger symmetrilinjen då? Jo, den ligger ju mitt emellan nollställena. Och nu när vi fick de här ojämna nollställena,
Så här är det ju svårt att gå in och titta och säga direkt. Här är det bra att vi har det här tricket att symmetrilinjen, den dök upp första gången här i vår lösning. För de här 0,4 som följer med oss här, de måste ju ligga i mitten eftersom jag sen tar plus 1,47 och minus 1,47 när jag ska ha ut mina två nollställe. Så symmetrilinjen ligger där, inte x nu utan t. Symmetrilinjen är t är lika med 0,4. Men nu suddar jag den här lösningen. För nu ska vi då beräkna den högsta höjden. Och då vet jag att högsta höjden ligger på symmetrilinjen. Och symmetrilinjen, den ligger där t är 0,4. Så då tar jag min ursprungliga funktion. Stoppar in att t är 0,4. Och så räknar jag ut att detta kommer att bli 10,8. Så högsta höjden som hopparen når är 10,8 meter. Nu ska vi avsluta med att titta vad den här funktionen har för en definitionsmängd och förklara vad definitionsmängd är. Vi sa ju innan att den här simhopparens höjd kan jag beräkna med den här formeln. Men det fungerar ju bara i ett visst tidsintervall. Från att hon lämnar trampolinen tills hon slår i vattnet. Jag kan ju till exempel inte stoppa in något större värde på t här. För efter hon har slagit i vattnet så fortsätter inte hon ner längs denna kurvan. Utan hon kommer att vända och simma upp igen, får vi ju hoppas. Så den här formeln gäller bara i det här tidsintervallet. Och då ska vi försöka skriva upp det med hjälp av ett intervall. Och när jag ska teckna det så tänker jag att mina t ska ligga mellan 0 och 1,87. T måste vara större än 0. Så lilla pilen på olikhetstecknet pekar på 0. Sen måste t vara mindre än 1,87. Så här pekar lilla pilen mot t. Då har jag beskrivit alla t som är större än 0 fast samtidigt mindre än 1,87. Sen är det ju så också att tiden fick ju vara 0 och tiden fick vara 1,87. Alltså t kan även vara lika med 0 och då kan jag använda detta tecknet. T är större än eller lika med 0 och t är mindre än eller lika med 1,87. På motsvarande sätt kan jag också vara intresserad av vad blir min värdemängd. Min värdemängd, det är då mina y-värde som kommer ut. Hur stora kan de då bli? Ja, y eller i detta fallet h. Det är ju mina värden på y-axeln. Och hur stora kan mina värden på h bli då? Jo, de måste ju också ligga från mellan 0 och vad är det högsta värdet då? Jo, det räknade vi ju ut i föregående uppgift. Högsta höjden var ju 10,8. Så höjden h ska ligga mellan 0 och 10,8. Höjden ska vara större än 0, lilla pilen mot nollan. Samtidigt ska h vara mindre än 10,8, lilla pilen mot h. Höjden får vara 0 så jag ska använda större än eller lika med. Och höjden får vara 10,8 så mindre än eller lika med 10,8.
Det vi gjorde sist nu med definitionsmängd är viktigt för betyg C till A-nivå.